Jo, när jag kom hit till skolan första gången så hade jag redan ganska mycket erfarenhet och kunskap gällande just 2D-grafik och måla och illustrationer. Därav kunde jag få väldigt mycket mer fokus på 3D och att skulptera digitalt, men sen även utmana mig själv på andra sätt. Men vissa av de här andra utmaningarna, typ som rita Disney-stil, det var ett intressant val. Ja, Disney är jättefint konststil, som inte Nils tycker om att rita som. Det är för okomplicerat. Ja, mycket ljus hela tiden. Nej, så det. När man kommer hit så det spelar egentligen ingen roll vilken nivå man är på. Man kommer bli utmanad i vilket fall.